Jag är live, filmar YouTube. Göra GTA-film till YouTube igen. Jag är live på Periscope också. Live på Periscope. Det som vi måste ha. Vi måste ha social. Social. Prata. Och skriva. Chatta. Nu ska jag spela GTA online. Online. Spela GTA online med en kompis. Oh Jesus. Oh. Sorry. Spring iväg. Vi påkör. Se det vi påkör. Kvinna. Kör på här. Hej! Lena! Helena! Helena! Hej på dig, Lena! Lena! Jag vlogg samtidigt! Ja, själv då! Själv då! Hej på dig, Lena. Okidoki. Det går bra. Vlogg. Jag kan göra vlogg samtidigt. Här. Pallar skjuta mig folk. De skriver här, chattar här på Facebook. Jag är live på Facebook. Vlogg. Jag kan göra vlogg samtidigt som jag gör video här. Ändå filma YouTube. Gick jag här, nu kan jag göra vlogg på samma gång. Åh! Ja, så det. Lana. Vlogg. Jag vaknade i morse. Vad gjorde jag? Det var det. Frukost. Med tanken. Till jobbet sen. Du sa. Här var Rosa. Och sen så. Sen så. Jobba. Han är kul idag. One of our deliveries is late. Wouldn't be a big deal, but the GPS tracker has gone offline. Could you go and take a look? Det här också. Sen så. Ja. Och pizza idag. Hej, Europa. Ja.
Selv om hele bilen var vågen, han sovner jeg. Så bare, tilbake til jobbet. Tilbake til jobbet. Og sen så bare, bæs. Og sen så, så var jeg hjem, og så ut, hamnet og så. Faen, hva er det? Fisk ut av det. Hva er det jævlig? Det var MG her. MG er det på meg! Skubber. MG. Combat MG. Men hva faen da? Hva jævlig har jeg gjort her? Og så, hei! Mørk. Og sen så var jeg hjem da. Så var jeg hjem, ja. Da var jeg ute og handlet, ja. Tryffet på fire venner. At kranen var her på. Så var det noen her, noen av noen som ikke har treffet på lenge. Kranen man ser. Hei. Kranen. Så mysig til kranen. Kranen. Se, Jag skulle cykla och handla. Det gick trögt. Det gick så segt att cykla. Det var tungt att cykla. Halvvägs till stan där jag handlade. Så märkte jag att jag hade punka på ena bakdäcket. På cykeln. Jag har en vuxen trehjuling. Cykeln. Så jag punkar på ena bakdäcket. Jaha. Pit också. Pit. Punkar på bakdäcket. Och däcken var sliten. Ner sliten också. Så lämnar in cykeln på service. Ja. Titta på Insta. Bild. Och så hade jag punkat alltså. Jag handlade. Så fick jag gå hem. Ja, där kom jag. Där. Pitt kom jag. Pitt. Sen så. Jaha, så var jag hem då. Jag duschade. Det var skönt. La in tvätt i maskinen. Spannade akvavit. Piss. Bara chips. Får du med mig? Sen så sitter jag här och spelar gitarren. Live på Periscope. Jag har också piss. Live på Periscope också. Noll tittare på Periscope. Piss. Piss grejer. Jag hade ingen sitta längre. Jenny var för länge, Vilma var inne.
sensor. Dust, dust, dust. Dust, dust, dust. Dust, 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 dust. Hey! Nonya! Hey, Nonya! Och sen så, ja. Ja. Nu bara. Hej då där. Ja. Åh. Gameplay och vlogg i samma video. Det är bra. Ja. Bra. Spela vlogg. Spela vlogg här då. Spela vlogga. Nej, perso. Sikta då. Kom till sikta här nu. Kom till avsikt. Vad är avsikt? Det är avsikt. Hej! Sådär. Gå, skjuta! Pengar! Pengar här! Jag såg att det var Landrace som var double cash på och double RP. Double cash och double RP. Ja. Hej Nonya! Hey, the tracker just showed up again. What happened? Actually, don't answer that over the phone. Just get it back, ASAP. Hey! Hey, Vilma. Sorry! Move it! Good job. Fin tjej som jag vill ha. Åh. Snäll tjej. Fina. Det är alldeles ordet tjej till alla. Som ni vet. Det är snäll tjej, fin tjej, söt tjej.
Sí, Gas flowers. Gas up. La verga. Piece of shit. Dirty. No shit, girl. Si no, no, big dog, aquí hay un flop. I'm gonna, I mean, a late race, I think we'll be gone, but we can just have us. Stolp, Scott. Stolp, bring him. And also. I don't see that. Det ska komma på Bogdan. Det är Doomsday Heist där. Det är för att jag har en, så Bogdan har den här heist här bara för att öppen den här tiden för att komma spåna in om det är snabbt vi kommer till, peace. Snabbt vi kommer till Palito Bägger där uppe, så kan man bara trycka på den här heisten här och liksom så här och liksom spåna in. Om vi snabbt kommer till andra änden av kartan, så jag säger, jag har min facility här uppe i Palito Bägg. Då kommer jag snabbt komma till. Jag kommer fort ta sig hit till. Snabbt ta sig hit till. Facility. Därför har jag sparat den här en heist. Snabbt kunna spåna in här. Spåna in här, eller teleportera sig. För att snabbt så kunna teleportera mig upp hit till min sida. Och ha lite mig ifall jag behöver komma hit snabbt. Bara teleportera mig. Via heist, continue heist. Ja, smart att ha så. Måste snäppa tvätten! Lugna, du måste tvätten vara klar med den. Fan, tvätten är klar med den. Testar jobbs, playjobb, landrace bara. Double cash på. Så land race. Ja, pissen. Ja,
Android. Ignea Zabagash. Panda. Suena Zabagash. Suena Zabagash. Landrace. Double cash. Business trip. Idan. Okay, wow. Land race. But we saw a land race somewhere. Business trip. Another double cash. That one. Grass road. Grape seed circuit. Another double cash. What? Another double cash. Old hump. Turn. Oh. Adiya, Yasmin Hazal, Baipak, Mountain Roshan, the best Roshan. Om Togning Community Org. Adiya, Bray Lakwala, the best Roshan, Hazal, Yasmin. Snaps, he never wore it. Vad styr det här i Göteborg nu? Så,
Dice, vedi? Rule it, non rule it. Mi danno. $3 non una. Rule it. Rule it. Vedi le fa? Vedi le fa? Fan, treffami. Patricia. Oh, God. Patricia, ¿eh? Oh, no, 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 Flipa! Che flipa? Oh! Scusi, spia me! E ne? Oh, vai. Spero che non è vero. Oste snappa, dogal. Vai. Oste snappa, dogal. Deis. Oh. Boca. Pam. Tam prendi di boca. Pite. Sono di roda da dogal. Ti lascio che boca. Di boca. Fitte. Lo mio si che dogal non ha fatto. Uno es rico, no va a caer en la boca. Fácil, no es rico, no va a caer en la boca. Te puedo hablar. ¿Dónde? Dale, venga. Venga, por allá. Espérame, espérame, espérame.
Lizzie's got a... Selena, ¿qué te va a ganar? Isa, hey Isa, hey Isa, oh, but it is a such. Never did. Oh, man. Patricia, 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 besta Patricia, Patricia, Patricia. No. Edit. Edit. Oh, sorry. Music. Fast Instagram. Mobil låser sig. Mobil jävla låser. Alltså låser sig. Mobilen bara låser sig. Stäng in sig. Ska bara gå på till mat här också. Jag äter mat här också. Raggmugga, lingonsylt och fläsk. Jag måste äta också.
remote, glöm det att äta remoten, Kalle. Så bara i. Så där. Jag ska bara ner i. Jag ska bara ner i tvättarstugan. Ska jag köra racer. Tvätten är klar nu. Det går fort, det går fort. Be right back! Jag ska bara ner i... Fail. Jag ska bara ner i tvättarstugan. Dåligt. Omtagning. Jag ska bara ner i tvätt. Ah! Fan! Peace! Hallå! Fel på. Jag ska bara ner i tvättarsugan. Jag ska bara ner i tvättarsugan. Där. Jag ska bara ner. Där. Där. Jag ska bara ner. Jag har förstört.